Daka kak 21. Glöm inte vad gott han har gjort. Lova Herren min själ. Och glöm inte vad gott han har gjort. Han som förlåter dig alla dina missgärningar och helar alla dina brister. Han som räddar ditt liv från graven och kröner dig med nåd och barmhärtighet. Han som mättar ditt begär med sitt goda så att du blir ung på nytt som en örn. Psalm 103, vers 2-5. Något av det första vill vi ha reda på när vi börjar arbeta på ett företag är vilka förmåner de har erbjudit sina anställda. Förutom lönens storlek vill vi veta hur lång semester vi får ta ut, om vi omfattas av någon sjukförsäkring och annat som innebär förmåner för oss och våra familjer. Trots detta är det många kristna som helt struntar i eller misslyckas med att ta reda på vilka förmåner Gud har att erbjuda. Han som förlåter dig alla dina missgärningar är en förmån som de flesta kristna har förstått och tillägnat sig. De har emellantid glömt eller inte gjort anspråk på honom som helar alla dina brister och sjukdomar. De goda nyheterna är att Gud vill förlåta oss våra synder och göra oss till nya skapelser i Kristus. Han vill dessutom hela vår fysiska kropp. Gå in i Guds ord idag och ta reda på vilka välsignelser din himmelska fader har ställt till ditt förfogande. Glöm inte vad gott han har gjort. Besinnelse. Jag bestämmer mig idag för att vandra i en välsignelse och förmånen som min Gud har ställt till mitt förfogande. Han har förlåtit mig alla mina missgärningar. Han har helat alla mina sjukdomar. Han förlossar mitt liv från graven. Han kröner mig med nåd och barmhärtighet. Han mättar mitt begär med sitt goda så att jag blir ung på nytt så som en örn.